Hej, jag heter Househead, 35 år gammal. Har varit DJ i ungefär 15 år, proddat senaste 5-6 åren. Så har jag gjort en collab med Allen Sami för remixen för VR, för Sebiak. Det känns jättebra att få den möjligheten och chansen att få med, vara med i den tävlingen som Hardbeat Convic har tagit fram. Anledningen att jag har masken på mig så är det inte för att jag vill synas, jag vill höras. Så ni behöver absolut inte vara rädda för masken, var rädda för mina beats istället. Det är det ni ska vara rädda för.